Tokyo Tea Party Express. In Tokyo Tea Party Express, a contestant must get on a treadmill and attempt to serve tea to strict Japanese businessmen. When each cup is filled, the treadmill speeds up. The aim is to fill as many teacups as possible before being dumped into the pit of flour. Guys, hi! It's the time to change now! Alright! Vedete, okay. Devo sommetto da in me. Tu sei, liksom, bara, yeah! När man får på sig de här kläderna, då vill man mjölka en ko, man känner direkt. Kommer vi visa häcken? Någon måste ha haft en sexuell dröm om något sånt här, eller hur, Klass? Erkänn, du har haft det. Okej, okay, come on! The reason why you're wearing this costume is we have a game for you guys. Add it up! När det gäller min fysik så att säga, så jag kan gå väldigt långt, men det är lite spaghetti över mig. Let's go! Om man inte spiller ut så mycket och lägger det på en gång, då hinner man flera innan bandet börjar gå fortare. Det går inte, det gick så fort. Det gick så fort, det gick fruktansvärt fort. Det är inte ofta man landar i en påse mjöl. Det svåra var ju när de kommer längre bak. Du vågar inte springa för långt bak, för då trillar du i mjölet. Ugga. Okej, vi ska gå! Please! 1, 2, 3, 4, 5, 6!